Och sen så lämnar jag ordet till advokat Karner som har åberopat dig som vittne. Ja, tack. Hej Gabi. Ja. Känner du till att det inträffade en incident utanför Västermalmsgallerian den 28 maj? Ja. Det känner du till. Och jobbade du på Theodoras den här kvällen? Ja. Vilka mer var det som jobbade på Theodoras? Ja, det var jag, Apple och Reed. Du, Apple och... Ja. Och Reed. Jag kallar honom Reed. Jag vet inte vad han... Okej, men de två som har varit precis. Här tidigare. Och såg du någon kniv på Theodoras den här kvällen? Nej. Såg du någon som uppträdde aggressivt eller hotfullt på något sätt? Nej. Tack, inga fler frågor. Mm. Finns det någon fråga från någon annan i salen? Ja, tack. Jag har inte någon. Varsågod, åklagaren. Tack. Jo, jag tänkte fråga dig. Du har ju hört under förundersökningen. Mm. Vet du hur många gånger som du har blivit hörd under förundersökningen? Två gånger, tror jag. Jag har att det är tre gånger. Ja, det kan nog stämma. Då är det ett telefonförhör kanske. Ja, eller, det kan nog stämma två, tre gånger. Ja. Första förhöret, minns du när det var? Nej, kanske var samma kväll. Mm. Precis, jag sitter och tittar på det. Och det var den 28 maj klockan 20.30 på krogen Theodora. Mm. Ja. Minns du det förhöret? Nej, inte. Nej. Minns du någonting runt omkring hur det förhöret gick till? Nej, jag vet inte så. Jag minns bara att det var en polisman. Vi hade stängt, så jag minns bara att en polisman knackade på oss och öppnade och pratade lite. Okej, så det kom en polis till krogen? Ja. Ja. Har du någon aning om hur det kom sig att han kom till din krog? Nu har jag det, ja. Mm. Okej, men då? Då hade jag nej. Nej, okej. Minns du om den polisen liksom förklarade för dig då varför han var där? Nej, inte riktigt. Nej. Minns du någonting om vad du berättade för polisen då när han kom dit? Nej, inte det heller. Nej. Med rättens tillstånd skulle jag vilja läsa upp det och så får han kommentera det. Mm. Förhöret finns på sidan 629 i förundersökningsprotokollet, säger jag för alla har sina namn här. Jag hittar det då. Så att jag läser och sen så får du kommentera. Jag får vänta en liten stund då så jag får hitta rätt sida här. 629. Ja. Mm, varsågod. Tack. Gabi är informerad om att detta är ett förhör. Gabi får frågan från förhörsledaren om det är något eller några gäster som har stuckit ut under kvällen. Gabi berättar att det var två killar och två tjejer som stack ut. De var högljudda och väsnades. Det var en gäst som bad dem sänka volymen. Och då blev det en lite dålig stämning. Varav en av männen sa att den andra gästen inte skulle bry sig och att han skulle vända sig. Det blev inget mer av det. Runt 19-tiden så ber Gabi gänget att lämna krogen. Dags att stänga samt att de behövde lugna ner sig. Det Gabi kom ihåg av de två tjejerna var att de var mörkhåriga, mörka kläder. En av killarna var rakad och hade en vit tröja på sig. Han var mest driven och hetsig. Den andra killen var mörkhårig. Möjligen hade han en svart tröja. Gabi tror att killarna hade öststatsbakgrund, typ juggar. De pratade bra svenska. De betalade troligtvis med cash, men han är inte helt hundra på det. Det finns ingen kamera inne från krogen. Gabi tror att han såg dem gå upp mot Västermalmsgallerian. När Gabi skulle städa undan deras bord så hittade han ett par solglasögon under bordet som skulle kunna vara från detta gäng. När jag läser upp det, vad tänker du då? Ja, jag vet inte. Det var väl så det var.
Men när jag läser upp det, minns du det? Nej, alltså nej, inte helt. Men jag vet att vi pratade, jag och en polisman. Mm. Minns du om polisen antecknade någonting av det du sa? Ja, jo, men det gjorde han väl, förmodligen. Minns du om han läste upp det för dig? Nej, det minns jag inte, men det gjorde han väl. Ja, han har skrivit här att han har upplevt och godkänt, så ja. Att han har skrivit det så. Ja, okay. Det här som jag läser upp nu, har du anledning att tro att det som står där är fel? Nej, nej. Tack, då har jag inga fler frågor. Mm. Och då är kompletterande fråga. Gabi, ja, det har ju hållits flera polisförhör med dig. Och det är väl korrekt att du i de andra polisförhören kanske har utvecklat det här lite mer? Ja, ja. Ja, inga fler frågor. Ja. Och då är förhöret avslutat. Och då ska jag höra efter ifall du har haft några kostnader för att komma.